Hej allihopa och varmt välkomna till en ny video. Jag har tänkt på en sak. Varför är vi människor så himla bra på att se vad andra har och inte vad vi själva har? Nej, men jag menar, hur många gånger har man inte liksom tänkt så här, bara, åh, tänk om jag såg ut som henne, eller åh, tänk om jag hade det där. Och det där kan ju bli ett rätt negativt mönster om man liksom fortsätter att jämföra sig med andra och tycker att man själv är misslyckad. Alltså, hur orkar hon träna så här? Det är fett mycket snö ute. Fan vad snygg kropp. Varför ser inte jag ut så där? Förstår ni vad jag menar? Det blir liksom ett destruktivt sätt att jämföra sig med andra. För du är din egna pilot. Det är ditt liv och det är du som bestämmer vad som kommer hända. Det är ingen som kommer hjälpa dig eller göra någonting åt dig, utan du är din pilot och du måste fixa allting själv. Låt dig hellre bli så här inspirerad av andra. För att vara avundsjuk på någon annan, det är så himla fult. Och det ger liksom ingen energi alls till dig av att vara avundsjuk på någon annan. Det finns ett uttryck som man brukar säga att bara för att du blåser ut andras ljus så kommer inte ditt att lysa starkare. Och så är det verkligen. Så ta istället inspiration för andra. Alltså tänk om den här scenen hade sett ut så här istället. Gud vad hon tränar. Fan vad grymt. Ska jag nog också göra. Man måste verkligen ha rätta tankar. Och jag har verkligen upplevt det. För en period i mitt liv så mådde jag väldigt dåligt psykiskt. Och då fick jag syn på det där för första gången. Att jag kunde tänka någonting här uppe som sen resulterade i att jag hade jätteont i magen. Då förstår ni hur mycket det påverkar av att man tänker negativt eller tänker dåligt. Det känns i hela kroppen. Sen gäller det att ha bra människor runt sig. För vi påverkas otroligt mycket av vad som är i vår omgivning. Alltså, jag känner mig så himla ful. Såklart du inte är det, vännen. Nej, men alltså, jag är så här tjock och liksom pösig liksom. Usch, jag är jättefet. Vänta lite här nu. Om hon tycker att hon är tjock, hon är ju för fan mindre än mig. Det betyder att jag är jättetjock. Eller? Ja, det där blir så himla dumt liksom. För det du säger, det kan påverka andra. Men hur ska man göra om man har behov av att liksom få prata om någonting som kan drabba andra? Jo, men då tycker jag bara att man ska prata om det på rätt sätt. Att man kanske säger så här, hörni, jag har känt så här eller så. Hur uppfattar ni mig? Tycker ni att jag har blivit så här eller så? För då ger du dem en chans att tänka utifrån dig så att du inte drar med alla andra. Jag ska gå tillbaka till det här med avundsjuka. Hur vet man om ens kompis är avundsjuk på en själv? Alltså shit, det här är helt sjukt. Jag fick jobbet! Jaha. Visst är det sjukt, jag ser så himla glad. Grattis. Tack. Men är du inte glad för min skull? Jo, jättekul, verkligen. Alltså det där är verkligen inte kul. En vän som inte kan vara glad för din skull. Så ska det inte vara. Din bästa vän ska ju vara den som grattar dig och hurrar dig och peppar dig liksom. Jag hade en vän för några år sedan som jag inte är kompis med längre för just den här anledningen. Hon kunde aldrig någonsin vara glad för min skull. Jag vågade liksom till slut inte berätta någonting för henne, för hon blev liksom så här småsur när det gick bra för mig. Sen beror ju allting på hur man säger till den avundsjuka personen också, att man inte verkar dryg liksom. Alltså, vet du vem som frågar ut mig på dejt förresten? Nej, berätta! Erik! Var det Erik som jag gillar? Ja, just det. Nej, jag har poängen. Alltså allting beror ju på hur man säger saker och ting och sen så kanske den andra personen har rätt att vara avundsjuk om man beter sig dåligt själv som en vän tillbaka liksom. Sen är det lite svårt för det här med personer som måste liksom uttrycka sig otroligt mycket när det har gått bra och typ så här trycka ner andra lite grann. Nej, men jag går ju på ganska många så här auditions och så, för jag skådespelar ju en hel del. Och då kan det lätt bli så att typ på vissa auditions, om man gör en teateraudition till exempel, då kan det komma upp det här klassiska, en lista så här, på vilka som har gått vidare eller inte. Och då tycker jag att man går fram och så kollar man på listan om ens namn är med eller inte och sen så går man därifrån. Men då finns det vissa personer som så här ska bara, alltså gör världens hejrop och bara yes, gick vidare, woo! Och så står det någon stackare där i hörnet, eller ännu värre att det är personens vän som också är där som inte har gått vidare. Förstår ni vad jag menar? Det blir jättefel liksom. Ja, vi ska inte ha för mycket jantelag här, att man inte får ta plats och göra saker. Men låt oss säga att man söker tillsammans med en kompis och sen så går man vidare och inte sin kompis. Då tycker inte jag att man behöver ta ut den glädjen liksom, utan man kan vara glad för sin skull. Men man kan också vara liksom ganska lugn eftersom ens bästa kompis säkert också ville det här lika mycket som du ville det. Jag tycker bara inte att man måste liksom visa så extremt mycket glädje och bara säga ah, liksom. Tycker att man kan vara glad och så håller man det lite för sig själv liksom. Men för att komma tillbaka till det här med avundsjuka. Jag tycker så här, har du en kompis som är extremt avundsjuk på dig så tycker jag att det finns typ
tre alternativ egentligen. Ett, antingen så säger du lite försiktigt till din vän så här, du känner så här, det kanske är fel, men ibland så upplever jag att du inte blir så glad för min skull, och liksom, vad tror du själv, är du lite avundsjuk på mig? Och det är ju ganska riskabelt. Alltså, personen kan bli väldigt kränkt av att du säger det, det är ganska hårt. Men det är också så här, om du har behov av att fråga så tycker jag du ska göra det. Nummer två, skit i det, prata inte om det. Och prata inte om saker som den personen tycker är jobbigt att höra. Då får du liksom bara lägga det på sidan och prata med någon annan om det. Nummer tre, avsluta vänskapen. Alltså det låter hårt, men så här, du kanske inte orkar ha den här dåliga och negativa energin runt dig. Ja, det var lite grann vad jag tyckte om det här. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Jag hoppas att vi ses igen nästa söndag, att ni kommer tillbaka. Och tills dess så får ni ha det så himla bra. Hej då!